Kan du berätta lite varför det känns viktigt för dig att vara här vid minnesstenen idag? Ja, jag minns ju precis allting i stort sett minut för minut, timme för timme och så vidare. Det sitter ju kvar i huvudet. Och eftersom jag då var chef för de här 15 tjejerna och den här killen så att säga, så känner jag då som chef, utbildningsansvarig, också ett ansvar att minnas det här, va? Och sätta blommor på minnesstenen och så vidare. Men vad går för tankar runt i huvudet när du befinner dig på den här platsen då idag? Ja, det är ju mycket sorg naturligtvis. Jag tänker på de anhöriga framför allt. Hur mycket lidande de har haft under dessa år. Och vilket dåligt stöd man har fått ifrån regementet. Jag lämnar lite blommor här. Du skriver en dikt också. Ja, jag lämnar blommor och sen har jag skrivit en dikt. Och den får ligga kvar här så, som minne. Varför skrev du den där dikten? Ja, jag vet inte. Jag ville skriva av mig så att säga. Och det var likadant efter händelsen också. Då satt jag ju ensam i 2 dygn. Det var ju ingen som ringde och frågade hur jag mådde och så vidare. Då skrev jag en dagbok. Jag skrev av mig. Jag var vaken som sagt i 48 timmar. När kommer det här såret att läka då för dig, Mats? Ja, det mesta har läkts efter ungefär 2-3 år så att säga. Då har det väl tynat bort lite grann. Men minnet finns ju kvar hela tiden. Det kommer ju aldrig att gå ur kroppen. Jag heter Mats Eriksson Ur och är före detta kapten och var då chef över de här lottorna som tjänstgjorde på Dalregementet för 20 år sedan.